Välkommen till en instruktion för nattlig andningsregistrering. Utrustningen du ska använda registrerar andningsuppehåll och snarkningar. I väskan finns en skriftlig instruktion för hur du sätter på dig utrustningen. Där finns också ett antal frågeformulär som du ska fylla i. Det finns också en beskrivning var du lämnar tillbaka utrustningen. Ta fram inspelningsdosan. Det vita bröstbandet knäpps av och på med en enkel knapptryckning. Inspelningsdosan placeras mitt fram på bröstet. Den registrerar position och ljud. Bandet mäter andningsrörelser över bröstet och ska sitta ända upp i armhålorna. Justera bröstbandet så att det sitter lagom tajt. Det ska inte sitta för hårt eller för löst. Fäst därefter klipsen i ditt sovplagg. Därefter fäster man magbandet ungefär i navelhöjd. Detta knäpps och justeras på samma sätt som bröstbandet. Bandet mäter andningsrörelser över magen. Ta nu fram näsgrimman. Den mäter luftflödet från näsan och den registrerar eventuella flödesbegränsningar och andningsuppehåll. De små rören ska in i näsan och rörens böjning ska följa näsans gångar. Dra slangarna bakom örnen och dra åt spännet under hakan. För att inte näsgrimman ska lossna under natten tejpas den fast. Den ska tejpas nära näsvingarna och upp mot tinningarna med flera tejpbitar på vardera sida. Sätt också en tejpbit på varje sida om halsen i höjd med nederkanten på örat. Ta fram puls och saturationsmätaren. Den mäter pulsen och syremättnaden i blodet under natten med ett infrarött ljus. Fäst puls och saturationsmätaren på valfri handled. Fäst fingerproben på pekfinger eller långfinger med sladden mot handryggen. Observera att man inte får ha nagellack eller lösnaglar. Fixera fingerproben noggrant med medföljande tejp. Tejpa så mycket att du känner dig trygg med att den sitter fast under natten. Inspelningen startar automatiskt klockan 10 på kvällen och avslutas klockan 8 på morgonen. Du behöver alltså inte trycka på några knappar. Man behöver inte lägga sig klockan 10, men det behövs minst fem timmars sammanlagd sömn. Allt ljud spelas in. Tänk därför på att det ska vara tyst runt omkring dig under natten. Tänk på att inte ha radio eller tv på. Sov gärna enskilt om din partner snarkar. På morgonen tar man av sig utrustningen och kasserar man hemma. Lägg resterande utrustning i medföljande plastpåse som sedan läggs tillbaka i väskan. Väskan återlämnas i avsett skåp utanför sömnapnémottagningen. Observera att detta är ett annat ställe än där utrustningen hämtades. Glöm inte fylla i frågeformulären. Vissa frågor ska besvaras först på morgonen efter att du har sovit. Lägg dessa i väskan ihop med utrustningen. Tänk på att lämna tillbaka väskan före halv nio. Det finns en annan patient nästa dag som behöver utrustningen. Så gott!